Stavgång är en av alla härliga motionsformer. Det är roligt, enkelt, nyttigt och du kan utöva det precis var du befinner dig. Det enda du behöver är ett par bra stavar och ett par bra skor. I den här filmen så vill jag visa dig den rätta tekniken så att du verkligen får ut den bästa effekten av din stavgångsträning. Det du ska tänka på när du ska börja och träna med stavar, förutom att du ska ha bra stavar och bra skor, så är det då längden på staven. Tänk dig då att du har armen i 90 grader, då har du lagom längd på staven. Och när du har mätt ut den längden så behöver du inte tänka mer på 90 grader, utan sen ska vi bara släppa ner armarna. Och gärna att staven har en handske som gör att du inte behöver hålla så hårt i handtaget. Utan du kan vara ganska lös och då får du bra cirkulation i arm och axlar. Sen är det rätt bra att börja själva teknikgenomgången för dig med att du släpper stavarna, men du har ju ändå dem kvar. Och tänk att du ska börja pendla armarna från axelleden. Som du gör när du är ute och går utan stavar. Pendla fram och tillbaka. Det är den här rörelsen som gör att du får igång hela bålen. Det känner du säkert när du går utan stavar. Det är samma princip med stavarna. Det ska vara den här vinkeln. Och när du sen sätter i staven så är det fortfarande pendling från axelleden. Det betyder att du kommer bakom höften med den armen som du sätter ut. Bakom höften. Och det gör att stegen också blir längre. Om du inte går med längre steg och armarna bakom höfterna, då kan det se ut så här. Och så tittar man gärna lite ner också. Nu överdriver jag lite, men... Och många vill gå fort också. Men det blir inte så mycket träning. Du får inte igång din andning alls på samma sätt. Ta det lugnt. Långa steg. Långa tag med stavarna. Blicken framåt. Jag känner ju redan här på två vändor att jag får igång min puls. Alltså ökar min kondition. Väldigt bra konditionsträning. Det är här som jag får liksom kraften i höften och vill ta mig framåt. Det är det som är grejen. Nu har vi liksom pratat om armarna, att trycka dem långt bakom höften, sätta i bakom höften. I övrigt så är det att tänka på att överdelen av kroppen är lite framåtböjd. Men ändå att ha blicken framåt. Så det inte blir för mycket tillbaka, utan mer att du är på gång framåt. Nästan så att du kanske skulle vilja ta ett springsteg. Det är också viktigt att värma upp kroppen innan vi drar igång själva träningspasset. Och då är mitt förslag att du börjar gå med stavarna ungefär 5 minuter. Bara ut och få igång systemet, cirkulationen. Och sen skulle du kunna behålla stavarna på och bara lägga dem i dina händer. Och så kör vi lite. Upp med armbågarna i brösthöjd, ner. Upp över huvudet, ner. Brösthöjd, ner. Upp, ner. Så gör du det ungefär 10 gånger. Så kan vi böja benen och sträcka lite åt sidan. Och vi skulle kunna paddla lite också, ihop med benen från sida till sida. Och sen har vi en jätteskön rörelse ner bakom nacken och fram. Bakom nacken och fram. Sådär, 4-5 övningar så du känner att du är varm. Man kan ju göra vad som helst. Du kan pendla benen. Spelar ingen roll, fantasin. Bara du känner att du är igång med cirkulationen. Framförallt i överdelen av din kropp.
När du ute och går med dina stavar och kommer till en backe, då är det samma teknik som du ska använda med stavarna, men du ska böja lite med dina ben. Och det tänkte jag att jag skulle visa dig nu hur det kan se ut. När du är ute och går och ser en backe och tänker här har jag möjlighet att träna lite extra, så tänker du på att böja i benen när det börjar luta. Häng i armarna, blicken framåt, så att du verkligen kommer upp till toppen. En variant på backteknik, det är att du sätter båda stavarna i samtidigt, parallellt bredvid varandra, och tar tre steg vid varje stavisättning. Då kan det se ut så här. Och när du börjar bli lite brantare, böjer du benen, tar dig uppåt och känner kraften med hjälp av armarna. Sådär, nu hoppas jag att du har blivit inspirerad att ge dig ut och träna med dina kompisar och att du har fått en del tips och råd om hur du kan träna med dina stavar. Så jag vill bara säga lycka till nu! Thank you.